Idéarbetet för att skapa Fyrklövern började med något som kallades för Väsby Labs, som i korthet var ett sätt att få fram många förslag och idéer på vad man skulle vilja se i det här området. Och där vi tog hjälp av Väsbyborna, vi tog hjälp av forskare och byggherrar och politiker och många, många andra. Och det resulterade i ett mycket stort antal förslag och idéer, men utmaningen är ju alltid att se till att de där blir förverkligade. Och det var precis det som poängsystemet skapades för att göra. Så logiken i poängsystemet är väldigt enkel. Den byggherre eller det byggföretag som förverkligar många idéer har möjlighet att få ett lägre pris när de köper marken utav oss. Och ju fler idéer, desto lägre pris. Och då har det helt plötsligt blivit så att istället för att byggherren ska spara in på att inte göra saker, så får de en belöning för att de gör saker. Och då har det ökat attraktiviteten hos byggarna att faktiskt göra mycket mer än vad som kanske hade varit möjligt i ett område av den här typen. Alla de idéer och förslag som kom fram i Väsby Labs, där valde vi ut de 54 stycken som vi tyckte var mest genomförbara och mest relevanta. Och de går i sin tur att dela in i fem olika kategorier kan man säga, eller fem fokuspunkter. Och de är stadsmässighet som har att göra med arkitektur och hur byggnaderna är utformade och förhåller sig till varann. Det är innovation som har att göra med att skapa nya saker som inte har prövats tidigare i Upplands Väsby. Och det tredje är samverkan, alltså byggherrarnas förmåga att locka nya verksamheter till Upplands Väsby eller att samarbeta själva runt att skapa saker som annars kanske inte hade kommit till stånd. Och det fjärde är lokaler, där det handlar om att skapa lokaler i bottenvåningen, därför att vi vet att har man lokaler där det är verksamhet i bottenvåningen så får man ett mer levande gaturum. Det händer någonting i gatunivå även på dagtid. Och det sista handlar om parkering, att helt enkelt ta ett stort ansvar för att ordna parkering själva under sina hus. Det kostar i och för sig mer för byggherren att göra det, men då blir man av med bilarna från gatumiljön, och det är de allra flesta överens om att det är bra. Och poängsystemet fick väldigt mycket uppmärksamhet också genom att vi fick årets samhällsbyggare, priset som delas ut av Dagens Samhälle här i maj 2016, och det är vi jättestolta över.